Sen är ju nästa aktie då Acrinova. Och Acrinova satt jag en trea på förra gången. Och här kommer det siffror den 27 juli. Och då, den 28 15 när jag senast tittade på den här, så sa jag att den har gått från svagt positiv. Och det som jag tyckte mig se som var svagt positivt i den här aktien, det var ju det här utseendet. Och den har gått från, sa jag då, att ha varit svagt positiv till att vara neutral. Och den är fortfarande, enligt mitt sätt att se det, den här aktien är fortfarande neutral. Skvalpi håller på att köra upp och ner mellan de korta och medellånga samt de långa medelvärdena. Så länge det mönstret håller i sig så kan vi räkna med fortsatt slag i handel. Punkteras den här stödnivån strax under 40 så är det negativt. Då tar vi ut 56 och håller den kvar, följt av en ny högre botten, kommer det vara svagt positivt.